Margo Rita. Vilka var det här? Varför jag kom? Det här var. Det står ju Kenny Rogers. Nej, sjunger Come Back to Me Baby. Det här var folkliga damkören. De stod och väntade när jag kom. De sa att du hade lovat dem att de skulle vara med. Är det du som bjöd in dem? Nej. Men det gör ingenting. Nej, de var ju bra. Fast de sjöng ju inte ens på engelska. Så det var inte Kenny Rogers. Nej, texten var lite konstig. Ja. Fast det var bra ändå. Jo, det tycker jag med. Ja, visst. Vad ska vi göra nu? Ska vi titta på en musikfilm? Ja, gör det. Jag kunde ta sådana toner själv, men jag kunde inte. Nej, det blev för smörigt för mig helt enkelt. Det är intro. Det låter som den där 60-talshitten, I'm your man. Sorry. 1, 2, 3, 4. Kom till mig. Jag
var så solig när du kom till mig. Den här saknar så många strängar. Den saknar så många strängar. Jens, vill du ha vatten? Oh ja, ja. Har vi bara vatten? Ja. Hur då? Det ska ju handla om fiskar idag. Kom vatten. Ja. Om man har akvarier och så, vet du. Just det. Man kunde tro att det skulle handla om fisk. Om fisk, om musik, för att det var så mycket musik i början. Ja, så fel man kan ha. Det var, vi hade ju fel med Kenny Rogers och så. Kan det vara, ja, precis. Ska vi, inte, vad tycker du? Ska vi titta på en film till? Mm. Kan vi, har vi någon? Kan vi inte ta den där om Aquamannen? Men vem är det? Måns? Ja, hej Måns. Det här är Daniel från Bra TV. Vi håller på att göra en film om akvarier och då tänkte vi komma och filma ditt. Ja, det är lite sumpigt just nu, men jag kan göra ordning det först i och för sig. Ja, men vi kan väl komma och filma det när du gör i ordning. Det gör ju ingenting. Okej, ja. Det är bara att komma. Hej då. Jag tycker inte om dumma fiskar. Det är verkligen någonting negativt att ha akvarier. Man vill kunna påverka fiskarnas liv på ett annat sätt än vad man kan. Kan man göra. Man kan spola ner dem med dumma. Fast det är ju dödsstraff. Det gör emot. Det är säkert. Jag kan tänka mig en annan mikroorganism i det. När den första algen väl har kommit, då är det kört. Då kommer de med rekordfart. Då är det turboalgernas återkomst. Precis som i Östersjön på sommaren. Har man en gång haft akvarium, då förstår man det här med Östersjön. Och sälarna. Och sälarna. Hur många hinkar får det plats i ett sånt här akvarium? Ja, vad ser det ut som? Kanske max 5 i alla fall. Men det visar sig snabbt att när man häller ner vattnet så blir det på något sätt mycket mindre än vad det var från början. Visst är det konstigt? Spännande. Fengädda. Det är nog den tuffaste fisken här i alla fall. Jag tycker det ser lite läskigt. Ja. Det här är ju billigare än att gå på Skansen på terrariet. Ja, och nästan lika kul. Ja. Och så här kan man köpa alla fiskar. Här inne, ännu längre in, där är de absolut tuffaste fiskarna. Den är fin. Ja. Och röd. Väldigt röd. Fisk i påse. Ja.
Ja, vi skulle ha speakertexter på det här. Ja, micken är ju paj, det låter ju bara skränigt. Men det funkar ju bra, man hör ändå. Det... Daniel, du kan kvävas. Daniel, hallå. Daniel, du kan... Oj. Daniel, du kan få dyka sjuk om man är nere för länge. Inte bra. Kom, sätt dig. Var inte på med en sån här grej, Daniel. Din mamma sa att du måste sluta med det där. Det är farligt. Det är bara vatten. Du ska ju bara vatten. Det är farligt, Daniel. Du får sluta. Vi har flera program kvar, fattar du inte? Ja. Kan inte jag få... Det fiskar. Nej, en krokodil. Jag ser ju knappt. Du är Lägg av. Vänta, kommer du inte närmare? Når inte. Nej, men då. Men ta nu... Hej! Vad gör du? Måste testa cyklopet. Kolla, det här läcker, det var inte ens tätt. Nej, Daniel, vi kan inte hålla på så här. Vi måste lugna ner oss. Jag vet. Det finns ju faktiskt de som är rädda för vatten. Oj. Jag tar bort de som inte kan simma. Till exempel. Oj, Kalle. Hallå. Kom in. Hej Kalle. Hej Jens. Kom in bara. Kom inte där. Åh, tack. Göm dig i hörnet. Nej, jag slog mig ner här. Bra att jag kunde titta in idag också. Bra. Ja. Ja, jag har en uppfinning med mig igen. Som du ser här. En nutidsåskådare kan man säga. Den överblickar hela nutiden kan man säga. Man kan ställa in den på både det ena och det andra. Vi kan ju inrikta oss på Vintergatan idag om vi vill ha det. Vi tänder alla. Så får jag se om du vill. Så ska vi kolla upp vad de säger i EG till exempel? EG. Innanför lyckta dörrar. Går den över hela världen alltså? Ja, den går över alla gränser kan man säga. Här har vi smakintryckaren till exempel. Och hörselintrycken kommer här och här ser vi vad som händer. Här har vi jordklotet. Nu kommer vi in, ser vi Europa kommer där.
Åh, nu så var han in. Här har vi EG-parlamentet. Kom in. Mm. Och där, Dinkelstil, han fyller år, vet du. Titta, mm. Jordgubbstårta. Han fru Bo, är inte han död? Ja må han leva, ja må han leva, ja må han leva ut i hundrade år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i hundrade år. Och när han leva, och när han leva. Vem är det som, skär en cykel? Nej. Vänta nu. Det där kö... Det är en kröschen. Aj, aj, aj. Det är ju min. Jävlar! Ja. Ta fast. Spring, spring. Ja. Ja. Hej då! Jag sätter på en film. Thank you.
Det ska bli varmt. Inte utan att man blir lite hungrig. Nej, klart. Frank, hör du? Ja. Sätt dig, du vill inte gå här och snuta. Ja, det var inte meningen att störa, men... Det är okej, ta en macka. Vill du ha fiskpinnar? Ja, om det bjuds så. Där är vår studioman Frank. Han står i kulisserna, där blir man väldigt hungrig. Mm. Eller? Inte utan. Det bjuds ju bara att dricka där. Saft. Så. Dag ut och dag in. Hur går det med fiskpinnarna? Jo, den är snart klar. Koka nu. Ja, vi hade ingen stekpanna. Man brukar ju steka så här, men... Jag hade lite dill kvar från tidigare idag, så jag tog den. Mm. Blir de inte lite väl lösa i köttet då? Ja, de blir möra. Möra. Du, Frank, kan inte du fixa lite saft? Visst, självklart. Jag har ingen saft i... Saft, upp till studion. Bra. Fast de kommer. Nu, hur är det att vara studieman? Är det inte jobbigt? Nervigt, kanske? Nervigt. Hela tiden på spänn. Ja, saften. Tack. Farliga grejer. Det gick ju fort. Ja, vi har ju ett välutvecklat samarbetsnät här. Klart det. Det går snabbt. Det är snabba beslut hela tiden. Hela tiden. Ja, jag håller på med det här ett tag, så jag vet ju vad jag sysslar med. Förstår. Mm. Ja, visst. Du, det där med fingrarna när man ska räkna ner och så här, tog inte det lång tid att lära sig? Det föds man med. Det är liksom... Aha. Man kan det. Det är därför inte jag kan, kanske. Mm, men du blir ju något annat inom tv-branschen. Så. Ja. Ja, det är klart. Ja. Det kan man inte göra inte. Nej, inte riktigt. Vi kanske ska göra något annat under tiden. Ja, det kan vi göra. Vi kan kolla på de här några nya manus som vi har fått in. Från tittare som vill göra filmer. Det är ett tjockt och bra manus från Benny och Micke Per med två Ä. De har gjort ett väldigt bra manus som handlar om broar och sånt. Och det tycker vi... Nej, just det, det var inte det här. I alla fall. De ska få visa... Benny Micke Per var det. De ska göra sin favoritfilm. Nej, jag måste nog sticka nu. Ja, gör det. Den var inte så bra för mackor, den här brödrosten. Nej, det verkar funka bra med fiskpinnar. Det är jobbigt när det händer sånt där med mackor. Ja, som börjar ryka i direktsändning. Tur att jag hade de där rökglasögonen, fast egentligen skulle du ha haft dem. Det ryckte mest på dig. Ja, det var jobbigt när jag skulle läsa om tittarna och sådär. Mm. När det rök upp i ögonen så här. Bra film förresten. Vi kanske skulle anställa de där killarna. Mm. De har... Ja, vi ger dem chansen helt enkelt. Det är de värda tycker jag.
Verkligen, bröderna Pär, det är... Bröderna Pär? Oj, namnet är lustigt, men det är annars. Kan inte du ringa dem? Jo, jag lovar. Kan jag vara med någon gång? Jättebra. Ja, ska du inte grilla den där? Nej, det här är ju en pinnfisk, det är ingen fiskpinne. Den ska man äta rå. Ja. Får jag smaka lite? Jag tror inte att det går. Det kan jag få till att dra. Nej, du får den själv. Tack. Det blev lite... Jag får en bit kanske. Tack. Kolla. Kolla han. Han verkar ha somnat. Rumblefish verkar ha somnat. Fast nu rör han på sig. Han simmar ner till botten. Han kanske dog. Jag tycker han mest verkar lite trött. Det är nog för att det är så sent. Mm. Vi kanske ska sluta. Tycker du? Ja, kanske nu. Ska vi släcka då? Vi gör det. Ja. Och så, då slutar vi. Mm. Brukar vi ta musik nu? Den här låten. Jag har glömt musiken. Kör låten, den här som vi brukar ha. Kör låten. Helt bra.